försöka hinna med att säga till oss riktigt. Ner till gräslån. Försöka ta nya tag igen. Stad, backa fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Kommer han iväg igen till slut? Det är kanon det. Patrik Larsson har i alla fall hoppat upp i ledningen. Och det är sammanslagna laget som är i ledningen. Nummer 106. Då har vi en fight om tredjeplatsen. Rickard Svenningsson i 30 och som har en tredje platsen i snö. Det är ju en skarpsignal från våren Gården. Rickard klarar inte riktigt av att matcha med Oskar. Han klarar av att hålla tredjeplatsen. Han försöker redan gå till skyddsina. Rickard Svenningsson, jag hoppas att vi går på tredjeplatsen. Visst är det så? Ja, då är fortfarande röda här sammantaget i ledningen på försvarsplatsen. Rickard Svenningsson på tredjeplatsen. Åh nej! Sjätteplatsen har Robert Svenningsson. Och då mot målsägen så blir det en fullpoängare åt samlaget som tar både första platsen och andra platsen, och det gör de i Patrik Larsson, Helmarsson och Andreas Karlsson, eller var skål. Och tredjeplatsen då Rickard Svenningsson med fjärdeplatsen, Oskar Österplan från norra, femteplatsen. Det var 33, Kristi Johansson, Linköping och Robert Svenningsson får nöja sig.